Jag har fått hit en färsk världsmästare i form av Jerker Lysell. Beskriv vad du känner. Ja, ja. Jag vet fan inte. Du är stum. Ja, börja det här nu. Ja, idag så är jag verkligen extra stolt över att få ha den här jackan på mig. Och extra inspirerad till att träna också. Och det är såklart på grund av att min klubbkompis Jerker tog VM-guld igår. Fy fan, det är så jävla sjukt. Ah, fy fan, han är så... Efter alla motgångar Jerker haft och komma tillbaka gång på gång på gång. Och kämpa så hårt och lägga 20 timmar vattenlöpning i veckan och sen komma tillbaka och bara krossa alla på hemmaplan. Det är som mest press och det gäller som mest. Det är bara mäktigt. Fy fan. Utöver den här cykelturen så ska jag faktiskt testa att springa lite i skogen med en karta. Då är jag framme i Nordnäsdalen. Då ska jag bara tejpa fast foten för jag ska ut och lufsa lite i skogen här. Det är helt sjukt fint här. Och helt sjukt härligt att ha kommit igång och springa lite igen. Tillbaka igen efter första riktiga orienteringspasset. Sjukt gött att komma igång igen. Så jäkla härligt att få springa lite. Även fast såklart känns konstigt i foten och lite ovant. Men det blir bättre och bättre och det går åt rätt håll. Och grattis igen till guldet Jerker. Och tack för inspirationen. Nej, för helvete.